Idag är det fredag, men jag skulle ändå spela in helt seriösa grejer tills jag råkade kombinera ett par olika funktioner i nya PowerPoint och blev helt till mig. Så nu måste jag visa vad det är jag har upptäckt. De funktionerna jag ska kombinera är för det första designidéer som finns på fliken design och som är en jättesuverän funktion som ger förslag på olika sätt som du kan designa din slide baserat på vad som finns i den. Men det blir ju inte jättekul med en sån här tråkig punktlista, så jag tar och ångrar. Den andra funktionen finns på fliken start. Och den funktionen det är att konvertera en punktlista till SmartArt. Så jag markerar min punktlista och så väljer jag att jag vill ha konverterat till SmartArt istället. Och då blev det här en SmartArt-lista. Nu försvann designidéerna, så jag går tillbaka till design och plockar fram dem. Och de försvann för att de kan inte jobba bara med en SmartArt. Men nu kommer tredje grejen och det är att nu ska jag helt enkelt ta och lägga in en bild här. Så jag tar och klickar för att lägga in en bild. Och så väljer jag ett foto. Det kan egentligen vara vilket foto som helst, men designidéerna behöver ett foto i det här läget. Och kolla vad som händer nu. Det snurrar på. Och här kommer det som gjorde mig så förbluffad. För när PowerPoint fick in det här fotot, så förutom att den genererade designidéer, så kom den också på den ljusa idén att göra om min SmartArt till en ikonlista. Och det här kan den göra på lite olika sätt beroende på vad man har valt innan. Så det kan bli alla möjliga olika utseenden på det här. Sen är det inte riktigt så fantastiskt som det skulle kunna verka, för att ibland blir det helt fel. Här hade jag till exempel skrivit giraff, men jag fick ett lejon. Ibland går det att fixa. Jag tar och klickar på min SmartArt. Och sen så går jag in i listan här och med delete så raderar jag lejonet. Och sen klickar jag här och väljer att jag vill hitta en ikon som passar bättre. Och det är det faktiskt så att det finns en giraff här. Den bara hittades inte. Men det finns ju inte superduper många ikoner. Även om det ser mycket ut just nu. Så att det är säkert ganska få grejer man kan få det här att funka på. Men visst var det oerhört roligt. Ha en fin helg!